Välkommen in till museets nästa sal. Vänligen ta till vänster. Här ser vi till vänster porträtt av statscheferna med vilka Khmelnytskij upprättade sin allians. Khanen av Krim, sultanen av Osmanska riket, kungen av Polen samt fursten av Transylvanien. I salen presenteras historiskt material från den ukrainska staten under andra hälften av 1600-talet. Kosackarmén vann då ett antal segrar över det polsk-litauiska samhället. Дякую вам, пані Олено. Дякую вам.